Jiva One är ett par helt trådlösa Bluetooth-hörlurar som lanserades på CES 2017. Ett år senare så släpper det svenska företaget en ny version av sina hörlurar och denna gången så lanserar de ett par hörlurar som har något som ingen konkurrent kan erbjuda. Metall från illegala vapen. Presenteras i samarbete med LG och Huawei. Jiva One är vanligen konstruerad av plast och har en laddare av plast. Den nya versionen av Jiva One är dock gjord av stål. Detta exemplaret är gjort av en gammal AK-47. Jiva har samarbetat med den svenska välgörenhetsorganisationen Individuell Människohjälp. Och det här samarbetet går ut på att Individuell Människohjälp åker runt till länder i världen, och i detta fallet Guatemala, och köper illegala vapen som har beslagtagits av stater men som riskerar att återigen komma i omloppsbana. De här vapnen plockas isär och metallen från dem smälts. Därefter så pulveriseras de och placeras i en 3D-skrivare som skriver ut skalet till laddaren och ringen runt hörlurarna. Och det ger de här hörlurarna ett riktigt speciellt utseende, för det här stålet är inte behandlat och åldras med tiden. Det kan oxidera och påverkas av fetter och smuts. Jiva säger att de inte är 100% säkra på hur den här slutliga finishen på den här produkten kommer att se ut, och de har funderat på att artificiellt åldra metallen, men så här ser den i alla fall ut idag. Detta är en av de första exemplaren. Metallen har det klyftiga namnet Humanium och skapas från början i tackor som denna. Många andra företag har planer på att använda metallen i sina produkter, men Jiva verkar vara först ut på marknaden. Tanken med metallen är inte att ge produkterna någon teknisk fördel. Istället ger den dem ett unikt utseende och framförallt en unik berättelse och ett gott syfte. För det här goda syftet så får konsumenter betala betydligt mer pengar än normalt. Medan Jiva One vanligen kostar $299 så kostar den nya modellen $499. Produktionen har inte börjat i någon större skala, och medan vi spelar in den här filmen så har Jiva inte ens lagt upp den på sin hemsida än. Med alla kommersiella budskap från CES 2018 så är Jiva One och Humanium ett trevligt undantag. Det svenska företaget bakom hörlurarna vill givetvis tjäna pengar på sin produkt, men med Humanium som metall så är det svårt att påstå något annat än att Jiva One faktiskt sticker ut ur mängden. Hallå, Joel Oskarsson, chefredaktör på Super.se här. Tack så mycket för att du tittade, och glöm inte att prenumerera här på YouTube-kanalen och missa inte alla andra videos vi har gjort från CES 2018.